Da fikk Bostik, da fikk... Nice! Nice, så faen da. Åh, det er nok et. Så. Nei! Fuck off! En gång när vi var ute och festade så råkade jag välja min snus i taxin. Åh, det är gott, är det? Precis när när vi stannade så jag bara slängde mig ut och bara så bara, är du så full? Jag bara, nej, jag svalde min snus. Jag tror inte det är något annat lager. Men... Ja, va? Nej, alltså jag ser ingen. Jag ser ingenting för jag laggar så jävla mycket. Din lilla stackare där. Alltså jag måste verkligen riva ut den gamla ramen nu för att det är de nya. Eller de gamla nya som inte funkar typ. Rocket launcher boys! Kolla här Jaws. Klarar du få med den helgen? Vänta! Har du två? Jag får live på någon av er två rockets. Förr var det dubbel pump, nu är det dubbel rocket launcher. Jag har ingen light bullet. Given du då? Helgen, förlåt. Fick du med den stora eller ska jag hämta den? Ja, nej. Given. Ah, danke. Har du några rockets? Ja, det är också. 6 stycken. Det tar vi gärna. Okej. Okay. Jag är sugen på att vinna, vänta ni det? 3, ja, vänta nu. 3, 2, 1. Ställ du dig framför istället. Backa. Stopp. 1, 2, 3. Woohoo! Hejdå, skitur! Ja, du träffade Demon. Jag hoppar upp och blockar den. Jag hatar dig, Demon. Fan, vi skulle ju mima dig, man. Nej! Bjudet idag. Jävla... tråkig man. Party pooper. Japp. Jag ser ingen. Inte jag heller. Det har förmodligen aldrig hänt i Fortnite historia att ingen har hoppat till för typ. Jag tror de har hoppat här, ja. Det har nog varit en jävla massa folk här, men inte just nu. Här på bottenvåningen, Demon, ligger det hur mycket grejer som helst. En crossbow? Ingen crossbow. Oh. Det såg jag innan när vi sprang hit, men jag tänkte inte på att du skulle ha en. Skojar med mig. Nej. Det ligger jättemånga blåa hagelvärd i alla fall. Ja. Men det ser ju bra. Wow! Vid mig! Jag träffar han. Var är han? Här borta. Oh, jävlar! Han är shotad! Han har träffat igen, han har ingen skinn. Han är död alltså. Han var supertaggad i alla fall. Åh, den där tar jag. Här ligger en rocket launcher till nu. Eller var det den du la? Jag lade, ja, ta den då, Helgen. Jag blev ju lurad av hjälmen att den sticker upp. Det är folk bakom oss, 150. Springer den. Pusha dem istället då. Ja. Var där nere i vattnet, eller? Nej, uppe. Ser du, han springer upp nu. Ja, där. Han finns inte längre. Nej. Springtävling till utan. Först en dig. Vänta, vad fan är han? Upp på berget, så att vi kan få high ground på de som kommer efter oss nu. Ja, fast det här berget är inte innanför ringen heller. Nej, men vi kan gå över berget för att få komma in i ringen. Jag kan stärka medkit nu. Ja, jag också, om ingen kan ta det. Jag stärker det. En uppe på taket, uppe på verkstaden med.
De, ja, de som vi hade bak oss och sina kommer in från berget nu. Så nu ja. Har vi folk i ryggen också. Ja. Jag ska bara skåpa dem och se var, var de springer. Var är de? De springer där. Han knockades. Nice. Ska vi gå dit och finisha honom då? Nästan. Han kommer bli upplockad då, så att... Var sköts det? Bra, Skatto. Det är fler här, Skatto. Kom upp över mig. Jag kommer. Vart tog han vägen? Ingen aning. Han kan vara... Hans polare är död i alla fall. En är över mig. Ja, jag kan inte göra så mycket. Jag laggar ju så himla mycket för det finns inte. Jag ställer mig och healar nu bara. Han är... Jag behöver knocka någon så jag kan få min cross elimination. Vart är han som vi sköt på förut? Vet inte. Han är nej, jag... så dog han allvarligt. Jag vet ens inte var han först, han vi sköt på senaste. Nej. Åh, varför dog han? Du, han är nog där borta som det är byggt. Går det bara för er där borta eller? Ja, vi hittar bara ett... Boo! Oh! Bara se vad han för lugnt här. Var kom då andra skotten ifrån? Jag vet inte, men, kanske kan från den lilla tängen. Där vi är. Det byggs där borta, Jaws. Alltså, oh. What, var? Vid det tegelhuset som ligger mot det vita huset, vet du. Åh nej, nu måste vi springa. Ah, Jesus. Ja, vi har en bit nu. Sluta dra och överleva istället ett tag. Oh. De är uppe på taket på affärerna. Ska vi skjuta med rocket launcher? Absolut, jag bygger en liten bas bara. Ja, jag såg inte de kom in från stormen alltså. Det är ju märkligt. Alltså, jag fattar inte. Skett och bara drar. Han är där uppe tror jag. Åh. Det är en i bossen 140. Åh nej! Åh, han är träffad en gång. Åh, jag fick två stycken, jag fick... Nice så fan. Det är fler kvar. I det till vänster, eller höger tror jag. Kom nu, ska du. Jag knockade en och jag sköt han en gång med crossbow och sen vart det knockad själv. Vem dödade dig? Åh, vad tiltad. Jag tycker att det borde vara en kvar alltså. Jag har bandage åt dig. Jag har två med typ. Ja, här är en. Knockad. Kan jag få knocka någon? Där är jag, nice! Du fick han under fötterna på mig. What the hell, var det en till här? Ja, det låter två stycken på samma ställe. Jaha, han var knockad, ja. Ja. Jag måste verkligen få min jävla crossbow elimination, jag annars är jag ledsen. Jag måste ju få min första win då. Det kommer. De är sprang till sidan. Ja, ni pushar, nu har ni sagt till. Kunde du inte se det själv? Ja, jag kollar på annat. Jag skulle sikta på... En knockad. Så. Nej. Fuck off! Alltså... Nej, så dåligt! Han hoppade igenom mitt jävla skydd igen. Uppe på basen. Där uppe, ja.
En kvar. Mm. Jag har ingenting att bygga med, så jag kommer upp till dig, Joss. Gör det, jag sätter mig och healar här. Eller så sitter han i något hus i stormen med 15. Kan ju faktiskt vara så. Damon, har du mycket rockets eller? Nej. 5 stycken. Mm, jag skulle tippa. Vill du ha 2? Ja, gärna. Ska vi pusha in i huset och kolla? Han måste vara... Alltså han bör ju vara inne i huset. Jag tänker vi tar det uppifrån bara. Blow it. Hallå? Är du där? I want to talk about our Lord and Savior. Jag har 60 rockets. 60? Oh. What? Jag tar gärna några rockets för dig. Jag lägger inte på sådana. Nej, jag är här. Där var han. Yes. Jag hittade han alltså. Alltså, tre rocket launchers. Ja, jävla skönt. Helgren fick sin första vinst. Det är bra.